Jag har en jag måste fråga en annan sak här när det gäller det. När ryttare och häst som har ett tätt samarbete, när de skiljs åt. Vad betyder det för hästen att bryta ett sånt samarbete? Alltså, umgänge eller vad ska vi säga? Ja. Nej, men jag tänkte precis som du säger också. Ibland så är det otroligt att man... det tänker jag faktiskt ibland när jag får hem hästar. Det kan ju vara att vi får hem någon häst ibland från något annat land, Holland, som kommer med en transport till oss i stallet och man tar ner den till ridhuset. Och det är ju en stor grej för en häst. Den ska byta stall, ska byta stallkompisar, den reser över Europa, den har kommit till ett nytt stall, ny stallpersonal, ny box, nytt ridhus. Och så kommer man som ny ryttare också. Och man sitter upp, man förväntar sig att den ska hoppa hinder och man bedömer och så vidare. Men man ska komma ihåg att det är ju djur med känslor och minnen och allting. Så att det är en viktig del att komma ihåg det, att det är inte maskiner som man bara skeppar hit och dit. Och